21-34 faktoriserartalen 14-22-35. Det kan ni redan. Det vet ni vad det här. 14. Faktorer på 14. Ska vara här samma. Rätt ska det vara. 14 är samma sak som antingen 14 och 1 eller 7 och 2. Det får ni bestämma. Och 22. Samma sak som 2 och 11. 11 och 2, det spelar ingen roll. Sen det sista, 35. Det är samma sak som 5 är lika med 5 gånger 7, så får man 35. Den här vill jag bara påpeka att det finns tillfälle att ni behöver multiplicera med 1 istället. Som vi har gjort i mitt exempel i min genomgång.